Okej. Okay. Tar vi det igen. Vart befann du dig natten till lördag mellan 20.30 och 23.50? Pappa? Jag har redan berättat det här. Ja, men du, har du någon alibi? Ja, jag var hemma hos Mille. Jaha, ja, okej. Okay. Men fast finns det någon vittne som kan intyga att pappa, du var nykter? Snälla. Ja, du, pappa, inte mig. För svara på frågan här, för att annars tar vi in mamma. Det vill du inte, va? Nej, vi behöver inte ta in mamma. Va? Nej, just det. Så du svarar på frågan. Okej, okay. Kan lösa det här. Ja. Jag svarar på dina frågor. Bra. Enligt GPSen här så var du 50 meter från Millas hus. Vänta, GPSen? Till 20. Ja. Ja, vadå? GPSen, förföljer du mig? Nej, det är ju GPSen som... Alltså, ursäkta mig. Ursäkta. Förlåt. Den här bad cop-stilen, den kanske inte är så dum ändå. Nej, den här typen av förhörsstil är kanske inte helt optimal. Normalt ska man ju undvika att hota och skuldbelägga. Ton och tillfälle måste man ta i akt. Ja, tack så mycket. Jag håller med. Men man blir ju väldigt frustrerad när de här ungdomarna inte berättar någonting. Tack, exakt. Han säger ju ingenting. Det är som att prata med en mussla. Ja, jag kan förstå att det är jättejobbigt. Och blir man upprörd så är det kanske inte en enorm katastrof. Men generellt så är det bättre att fostra en bra relation i stort. Mm, hur? Hur? Är du öppen och ärlig själv så kommer också ditt barn bli öppet och ärligt. Mm. God. Mm, god relation. Mm, jag tycker det. Ja. Jag kanske lägger något i det.